Mitt namn är David Forsman Törnqvist och jag jobbar på Lilla Ego och är finalist i Årets kock 2022. Jag visste nog aldrig att jag skulle bli kock på något sätt. Det var någonting som bara skedde. Det bästa med att vara kock är nog att få laga mat. Uttrycka sig kreativt i mat är fantastiskt kul. Och sen också ett högt tempo och få ut mycket adrenalin under service är också fantastiskt. Things they never change. At least. När jag inte står på jobbet och lagar mat så brukar jag fota eller spela gitarr och hålla på mycket med musik. Och eftersom det innan var en stor del av mitt liv så försöker jag hålla kvar det. Känslan med att vara med i final, att komma vidare på det sättet var fantastisk. Jag skrek ju rakt ut när jag fick höra mitt namn där. Och sen så för min egen del att det blir som ett kvitto för mig själv att faktiskt jag är bra på det här. Så när jag står där och tagit guldmedaljen så kommer jag skrika ut i all glädje som finns i hela världen.